Välkomna till Se människan-scenen och seminariet Katarina Taikon, Katitzi och svenska romers historia. Vi får möta Lavin Mottardi, författare, i samtal med Angelica Ström, som är specialpedagog och dotter till Katarina Taikon, i samtal med Lena Olsson Fogelberg, precis, som är präst i Svenska kyrkan. Varsågoda. Tack. Jag välkomnar Lavin Mottardi och Angelica Ström. Tack. Den dag jag blir fri, en intressant folkbildande bok som också berättar om livsöden och innehåller en ganska smärtsam berättelse där både hopp och förtvivlan avlöser varandra. Nu undrar jag, Lavin Mottardi, vad är det som har drivit dig att skriva den här boken? Ja, alltså jag kan börja berätta kanske hur jag kom i kontakt med Katarina Taikon. Jag jobbade som reporter på Sveriges Radio för ungefär 10 år sedan och stod en dag i biblioteket i Radiohuset i Stockholm och bläddrade i en ny bok som precis hade kommit ut. Den handlar om romer och resande i Sverige. Och i den här boken så har Katarina Taikon ett kort kapitel. Jag läste det, jag blev jättenyfiken och gick upp till mitt rum för att ta fram mer information om Katarina Taikon och upptäckte då att det finns väldigt, väldigt lite skrivet om henne. Och jag hade bara någon vag uppfattning om att hon hade skrivit några barnböcker. Jag visste inte mer än så. Jag kontaktade då Katarinas stora syster Rosa Taikon, som säkert många av er känner till. Jag gjorde en intervju med Rosa och det var i mötet med henne som jag förstod att det här är en helt fantastisk berättelse som är helt oberättad. Och det fick mig att vilja gå vidare och skriva en bok. Du skriver så här i förordet att den kamp som Katarina Taikon inledde var möjlig eftersom det fanns solidaritet. Många kunde inte gå med på hur en grupp människor behandlades. Den här boken är ett försök att skildra detta skeende. Kan du sammanfatta detta skeende? Vad var det som hände denna tiden som gjorde att det kunde hända? Och Katarinas del i det. Ja, alltså Katarina Taikon, hon är ju mest idag känd som så här för Katitzi-böckerna. Det hon gjorde innan hon blev liksom Katitzi-författaren är ju ett helt oberättat kapitel i svensk historieskrivning. Hon debuterar redan 1963 som författare med boken Zigenerska, som är delvis självbiografisk, delvis en debattbok, en, kan man säga, en, också en slags historieskrivning över vem är romer, vilka är romerna och vad vet vi om dem. Så den här boken, när den kommer hösten 1963, så får den ett otroligt genomslag. Dagens Nyheter skriver chockbok och en hårt ringande veckaklocka. Och med den här boken så kan man väl säga att Katarina Taikon inleder hela den här kampen för romernas rättigheter. Varför behövde romer rättigheter på 60-talet? Jo, för att under den här tiden så bor romer i läger. De bor i tält, de bor i husvagnar, de romska barnen går inte i skolan. De vuxna är isolerade långt ute i liksom skogsdungar där de här lägren då har kommit till. Och det här då, alltså, ska jag bara tillägga, det är ju svenska romer, så att det här handlar om svenska medborgare. Det finns ingen liksom migrationsaspekt på det här. Och det är det här då som Katarina Taikon ser. Och för henne var det ju inte heller anonyma människor som hade det så här, utan det var hennes släktingar, farbröder, faster och kusiner. Så att hon, med boken Zigenerska, så startar de upp allt det här arbetet som liksom pågår sedan då hela 60-talet. Ja, det är fantastiskt att läsa den här berättelsen och de samtal som förs och som ju är sannoliken verkligen sorgliga att ta del av. Tycker du att samtalet har mognat någonting nu jämfört på 60-talet? Alltså både och, kan man väl säga. Det har hänt mycket sedan 60-talet med just liksom de svenska romerna. Idag har romer sina mänskliga rättigheter och de har liksom bostäder. Men det som inte har förändrats i grund och botten, det är ju att vi har egentligen aldrig gjort upp med den här historien.
Det är inte en allmän känd berättelse om Sverige. Det här är någonting som är otroligt liksom perifärt. Att ta reda på det här, då måste man själv ha ett specialintresse. Och i alla andra länder så, de människor som har gjort liksom stora insatser för mänskliga rättigheter och brukar ofta vara människor som finns i historieskrivningen, de finns liksom i officiella sammanhang. Man uppkallar liksom bibliotek, gator, forskningscentra i deras namn. Katarina Taikon är fullständigt bortglömd. Och där menar jag att den här historien är dels osynlig men också någonting som vi faktiskt inte har känt att vi har anledning att göra upp med. Nu tycker jag att kanske att någonting har hänt i och med regeringens den här så kallade vitboken då, alltså man går igenom 1900-talets statliga övergrepp mot den romska minoriteten. Det kan ju vara en öppning möjligtvis. Men rent allmänt så tycker jag att det finns mycket kvar att göra. Vad är det som gör att den här historien har blivit så glömd eller undanskymd? Har du någonting att göra med att hon är kvinna? Har du någonting att göra med att det är romernas historia? Eller vad tänker du? Ja, så jag har ställt mig den frågan jättemycket och har försökt liksom komma fram till något svar. Och det som jag kan se det är att mycket av den här historien den går liksom på tvärs emot den större berättelsen om Sverige, den mer liksom officiella berättelsen som egentligen handlar om Sverige som ett framgångsland och då framförallt kring 60-talet. Då pratar vi folkhemmet, välfärdsstaten, liksom rekordåren och då har vi, det finns också där liksom en massa olika spännande rörelser för solidaritet med andra länder och men det som man inte liksom förknippar Sverige med 60-talet det är just att i det här välfärdsprojektet så finns det samtidigt en stark diskriminering av en grupp människor som är svenskar. Och det här är ju en stark paradox som jag tyckte var intressant att försöka gå in i och liksom försöka tänka kring. Så att min slutsats är väl någonstans att det här är någonting som inte alls går ihop med vår självbild. I den här historieberättelsen, Angelica, så ser man ju också berättelsen om ett människoliv. Och genom Katitzi-böckerna, genom det du skriver, så ser man ju bilden av en ung människa som har farit väldigt illa i sin barndom. Och man kan fundera över, tar det här ut sin rätt någon gång? Man kan ju också fundera över hur det var att vara barn i en sån här familj och sammanhang där jag förstår att det var väldigt, väldigt mycket diskussioner, väldigt mycket som hände, väldigt många människor som var inblandade. Och när du blir intervjuad och får några frågor om att säga några ord om din mors verk så står det i boken så här: Angelica var tyst ett par sekunder. När hon började tala stockade sig rösten. Jag har alltid dolt det här, säger hon. Nu vill jag inte göra det längre. Mm. Vad är det som du dolde? Ja, alltså, under en ganska lång period så levde ju vi, man kan säga egentligen mina första 7 år så levde ju vi ett ganska hyfsat liv som alla andra levde sitt liv på vår gata. Och i och med att min mamma ger ut den här första boken och runt omkring det så blir ju hon så att säga känd över en natt och jag blir också känd över en natt kan man säga enkelt. Jag förvandlas från att vara då Angelica som har en fot i den romska familjen och en fot i min andra del av min familj till att bli en jävla senarunge. Och det för ju med sig en rad problem. Det gjorde för min del så blev det så att jag jobbade hårt med att trycka ner min identitet. Jag hade naturligtvis safe zoner där jag kunde vara den jag var. Men utåt sett så var det så att så fort det var någonting som hade med romer att göra så tog jag ett kliv tillbaka och min morfar var från Ryssland väldigt länge och han hade ju sina rötter i Ryssland. Och sen när jag blev lite äldre så tyckte jag att det var lite snyggare att han var från Frankrike. För han var ju född där så att då bytte jag. Men jag brottades
väldigt, väldigt länge med att bli identifierad i första hand som en zigenarunge och få stryk för det, både mentalt och psykiskt. Du flyttade hemifrån väldigt tidigt? Jag flyttade hemifrån väldigt tidigt. Jag skaffade mig en fästman när jag var 15 år. Han var äldre och han hade en mamma som var hemma varje dag och som lagade mat med oss varje dag och så. Och alltså jag sökte upp motsatsen till det som jag själv växte upp i. Vid den här tiden så var ju min mamma i full gång och mitt i den politiska kampen. Och det gjorde ju att, som alla människor som är det, så kommer barnen lite på andra plats, så att säga. När var det som du började närma dig detta igen? Ja, jag har funderat mycket över det naturligtvis. Men alltså, det var när jag själv hade byggt upp en identitet som något annat än Katarina Taikons dotter. Jag hade också en biologisk far som var skådespelare och alltså då var det så för mig att jag var Katarina Taikons dotter och så fick jag stryk för det. Och sen var jag Ove Kärnberg som var då en skådespelare. Då var jag hans dotter och då blev jag klappad på huvudet för det. Och sen någonstans däremellan så visste jag liksom inte till slut vem jag var. Och jag behövde en egen identitet. Och då tog jag det här avstampet och ställde mig utanför och var inte med på någonting som hade med det här att göra. Och det höll jag på med väldigt, väldigt länge tills jag så att säga kände att ja, jag bottnar i det här som jag gör och som jag gör av egen kraft. Och nu kan jag, nu har jag rätt på något sätt att kliva fram och säga att det här är jag och jag är specialpedagog, jag är utbildad lärare och alla möjliga poäng som jag har här och där. Och jag gör mitt jobb och jag gör det otroligt bra. Jag vet det idag. Men jag är också dotter till Katarina Taikon och är stolt över det hon gjorde. Böckerna om Katitzi som nu har kommit ut i en varsam revidering kan man väl säga, de här två första. Vad tror ni att de har betytt? För det är ju ett genialt drag egentligen att skriva för barn. Och barnböcker läser ju i regel både barnen och deras föräldrar. Ja, alltså jag vet ju att de har betytt otroligt mycket för otroligt många barn. Eftersom jag sitter på en brevskörd från tusentals barn som skrev till Katarina och som ställde frågor till henne. Och då var det frågor allt ifrån hette din syster verkligen Rosa eller så till att beskriva att de själva var väldigt utsatta. Och jag tror att det är någonting. Alltså utsatta barn som läser Katitzi-boken kan identifiera sig med Katitzi. Och därför tror jag att den också blev så oerhört stor som den blev när den kom. När jag träffar barn idag som har läst den så är det precis samma sak. Vi har gjort en del förändringar i den här nyutgåvan, men barn känner igen sig själva i olika utsatta situationer. Och det är betydelsefullt. Och nu skriver de till Rosa och på senaste tiden så börjar de skriva till mig. Den dag jag blir fri. Blir Katarina fri? Jag kan tänka mig det finns lite olika svar. Jag tycker att det är väldigt svårt att spekulera i. Jag tycker att sett kanske till det som hon tänkte på när hon sa de här orden. De kommer faktiskt från en händelse som skedde när hon var ett litet barn. Och Katarina och hennes syster Paulina är på väg hem med två hinkar vatten var och liksom går fram där på landsvägen och så kommer barn och börjar reta dem och säga otrevliga rasistiska saker. Och Paulina säger då till Katarina som blir så arg och upprörd, säger då att men, strunta i dem, vi kan inte bry oss om alla såna här som håller på så här, liksom bara gå och så tar vi oss hem.
Och då har Katarina då, som kanske är 8-9 år, hon har en inre monolog där hon säger att men de vuxna säger att jag pratar för mycket och jag är för frågvis och jag ifrågasätter dem och jag får inte ens liksom säga till de här barnen och så klagar hon på det liksom, att hon känner sig så pressad. Och så säger hon till sig själv, men när jag blir stor, den dag jag blir fri. Mm. Så att det här är liksom hennes gestaltning av vad det barnet går och funderar på. Och men någonstans, det, med tanke på det hon åstadkom, att hon var en människa som hittade sin röst som författare och blev en av, skulle jag säga, 1900-talets stora figurer som vi har i Sverige för mänskliga rättigheter. Så utifrån det så kanske jag skulle säga att jag, Katarina Taikon, blev någonstans fri det, i att hitta rösten. Men sen så är det klart, hon hade ju också stred med en massa saker, både sånt som handlade om hennes kamp, hennes politiska kamp, men också hennes inre kamp. Mm. Och i det kan jag nog faktiskt inte spekulera ifall hon någonsin blir fri. Nej, därför att det känns som att det var som om hennes barndom hann ifatt henne efter all den här otroligt aktiva, kampfyllda politiska perioden. Och så var det ju för henne, men det fanns ju, alltså man kan säga så här att om man läser hennes självbiografi, som ju kommer att komma på Natur och kultur, den första boken, som är delvis självbiografisk, och om man sen läser Katitzi och följer och förstår den här flickan, den här lilla flickan som alltså inom loppet av 7 år har varit, förlorat sin mamma, förlorat sin syster, förlorat sin fosterfamilj, förlorat sin plats på barnhemmet och sen blir bortgift som 13-åring och får en styrmor. Alltså det räcker ju. Men de demonerna brottades ju hon med. Och samtidigt när hon så småningom hittar den här vägen, som hon ju var oerhört lycklig över, att prata med barnen och skriva för barnen, så hittar hon också ett ställe där hon i långa perioder kan dra sig undan och vara fri. Och det är på Gotland, där ingen hittar henne. Där hon får göra saker som hon upptäcker hos sig själv är nödvändiga för att hon ska kunna vara produktiv i sitt författarskap. Och det är sådana saker som att odla morötter och ringblommor och plötsligt öppnar sig och baka. Alltså plötsligt öppnar sig en helt ny värld för henne. Den här boken, Den dag jag blir fri, slutar ju i ett 70-80-tal. Och ändå känns det som att den här berättelsen fortsätter ju nu hela tiden. Vad är den fortsatta historiebeskrivningen, så att säga? Vad är den fortsatta beskrivningen av den nutid vi lever i? Ja, alltså många människor frågar så här, ja, vem är dagens Katarina Taikon? Jag får den frågan jätteofta. Och jag tycker alltid att den är lite svår att svara på, för att det är inte bara så att Katarina Taikon, en person som Katarina Taikon, inte återfinns liksom i den romska communityt idag, utan det är så att Katarina Taikon inte finns generellt idag. Alltså hon var en så otroligt speciell person som kombinerade liksom både det här otroligt liksom breda, folkbildande, men var samtidigt liksom väldigt tydlig, var liksom, hade en linje som hon försökte driva igenom, som hon fick igenom. Och den personen, vad hon åstadkom, det är ju väldigt unikt med hennes arbete under 60-talet. Vad som hände därefter, det är en helt annan berättelse. Alltså, där finns det såklart en rasism mot romer som har levt kvar och som fortfarande lever kvar och som väldigt många människor är liksom där, arbetar med, arbetar mot och liksom försöker verkligen få de här frågorna att utvecklas. Och idag naturligtvis så blir det en helt annan situation med EU-medborgarna som, ja, men vars fattigdom och utsatthet är liksom synlig för oss, för en hel kontinent. Och där finns en otrolig, liksom, ja, men på något sätt en total ovilja att se allvaret i situationen. Och det är väl någonstans där vi är idag. Den dag jag blir fri fortsätter. Varmt tack för det här samtalet. Tack.